önskar jag en alldeles särskild person välkommen upp på scenen, och det är Sven Hagströmer. Välkommen upp. Välkommen till scenen. Vi tar soffan då. Soffan, okej. Okay. Ja, här satt jag med en mycket trevligare person förra året. Mycket trevligare person? Ja, Gudrun Schyman. Det var grejer det. Och hon skulle vara trevligare än jag. Vi får ju se hur du sköter det här då. Oj, oj, oj. Hörru du Sven. Vi måste prata om HQ. Det går inte att komma ifrån HQ när man har en intervju med dig dessa dagar. HQ finns ju inte längre, så det är bara att prata historia. Men historien kan vara ganska intressant ibland. Mm. Jag måste börja med att fråga dig... Du introducerar mig som kvällens rysare. Liksom det, jag har blivit knäckt på det. Alltså, blev det? Ja. Jag ber om ursäkt för det. men det är onekligen intressant. Det tilldrar sig oerhört mycket intresse i medier till exempel. Jag måste börja med att fråga dig, hur mycket har HQ-affären kostat Öresund i dagsläget? Vi har inte räknat, men alltså i kronor. Det har kostat både kronor och renommé. Och frågan är vad som är värst. Det kan man ju säga, om man har som har klarat sig, håller svälten för dörren, så kanske renommé är det viktigaste. För det är ändå ett projekt som har misslyckats. Jag startade det här för nästan 30 år sedan. Och sen så för drygt 10 år sedan så delade vi upp det här i det som idag är Avanza. Och sen så är det HQ Bank. Och min kollega, Thomas Kviberg, tog hand om HQ Bank. Och jag fick ta hand om Avanza, eller fick, jag ville ta hand om Avanza. Och så plötsligt så finns den där banken inte längre. Och de satt ju och förberedde 30-årsjubileum och allt vad det var för någonting. Och så plötsligt så spränger man banken inifrån 2 gånger om. Alltså vet du, frågan är om inte den här kommer upp i Guinness rekordbok nästa år. Men frågan var, hur mycket har det kostat i kronor? För Öresund har det nog kostat alltså en bra bit över miljarden. Och förtroendetapp såklart, ja. Som du säger. Ja. Hur känns det? Hur känns? Ja. Ska vi vara ärlig? Ja. Ja, skit. Ja, men alltså det här är, jag vet inte om du tänkte fråga det, men det här är det värsta jag någonsin har gått igenom. Alltså, det, verkligen. För det, när det hände då i slutet på maj, och du såg att de hade bokslut för första kvartalet som var ganska bra. Och sen plötsligt blev jag uppringd här och ser att det är problem på HQ Bank. Och så träffas man och sen så visar man upp att de hade gjort tradingförlust på 200 miljoner och sen det kunde kanske bli 300 till. Och så tar man till lite extra med en nyemission som ska täcka in allt det där. Så då var det under 600. Och då hjälpte vi till med att vi lånade dem pengar. Alltså i form av förlagslån. Och sen så var det här klart. Och sen så kom de tillbaka. Ja, det kan nog bli över miljarden. Så att då var det riktigt, riktigt illa. Och då har de under då en lång tid, alltså de har teoretiskt värderat sin tradingportfölj. Och mellanskillnaden mellan marknadsvärdena och den teoretiska värden, de har ju varit uppe nästan i miljarden vid det här läget. Och ingenting har man berättat för marknaden. Utan alla vi aktieägare har varit okunniga om detta. Och det tycker jag är någonting som egentligen ingen har kommenterat. Att kan man göra så där? Och det är där också Peter Norman som skulle varit här idag. Han har redan tagit tag i de här revisorerna nu. För att det är 2 gånger som revisorerna, det är ändå de som för aktieägarnas räkning ska se till att bokslut och allting stämmer, va? Att där hade man sett mina fingrarna och det fanns inte ens en fotnot om detta. Men Sven, det kommer hela tiden nya saker. Ja. Dagens Industri och Dagens Svenska Dagbladet. Ja, men det är inte nytt, det är idisslande. Ja, men då kommer det såna här detaljer om att var det lån av aktier till HQ eller inte? Mm. Vad visste du om de här aktierna som lånades till HQ? Det var ju värda 700 miljoner kronor. Ja, när det var som mest, ja. Utan det här är en verksamhet som Öresund har bedrivit under en lång följd av år. Och sen det här kom upp då som en issue i tidningen för 2 veckor sedan. En lördag morgon läste tidningen. Och då kallade in våra revisorer. Så vi satt där tillsammans med 3 revisorer för att gå igenom varenda nota som gick tillbaka 5 år i tiden. Alltså att Öresund hade lånat ut aktier till HQ utan säkerhet. Till. Genom HQ. Genom kommission. HQ. För att HQ skulle använda dem till sina kunder som ville blanka. Precis, ja. För det står kommission på varenda nota. Jag sa till revisorn, skrik högt om du ser en enda nota som står i egen räkning. Och det var tyst, jag var tvungen, trodde du hade somnat nämligen. Men då hade jag gått igenom hela bunten och det fanns ingen som var det. Och då kände jag ganska säker att det här som står i tidningen, det kan inte riktigt vara sant. Och sen har vi gått vidare och frågat nu,
Carnegie som nu har tagit hand om Håke, vad gjorde ni med våra aktier? Och det väntar vi fortfarande på svar på. Anser du dig lurad? När det är det här, nej, det kan jag inte säga, för att vi vet inte vad som har hänt. Men som bekant, jag vet att du är journalist, allt som står i tidningen är inte alltid sant. Va? Det måste du även Gunnar medge. Om vi backar bandet lite så måste jag ställa dig frågan. Jag måste ställa frågan, hur kunde det gå så här? Vad är din totala analys? Det här, jag har givit ett råd, jag vet inte om du har läst och sett det, men alltså, lägg undan Camilla Läckberg, alla de här deckarna och gå in på fi.se, det är andra gången idag sen vi får det rådet, och ladda ner den här undersökningen, domen från Finansinspektionen. För det här är då ett antal fatala beslut som har breddat vägen för den här olyckan. Alltså att man har sagt då till Finansinspektionen, vi behöver 33 miljoner för att hålla den här tradingen i luften. Alltså 33 miljoner eget kapital. Förstå själva att 33 miljoner eget kapital och sen blir förlusten 1,2 miljarder. Det är rätt oerhört. Va? Och dessutom så sa man, varje natt så får ni riskera 150 miljoner kronor i denna bank. Jämför det med vad Niklas sa dess nyss. Va? Varje natt får ni riskera 150 miljoner kronor. Det är liksom en fjärdedel av bankens egna kapital. Hur kan en styrelse fatta ett sådant beslut? Det är fullständigt ofattbart. Va? Det låter fullständigt. Och det är liksom de här riskmåtten då som man har haft. Och sen så handlade. Så det var på 8 nätter. Det är där man undrar vad banken gör efter klockan 3. Så det fick jag reda på då. 8 nätter jobbar man ihop den här förlusten på 2 gånger eget kapital. Men du ställer ju själv frågan. Hur kan en bank agera så? Ja. Och då har du din kollega Mats Kviberg. Som har varit ordförande i banken. Och ja. Ni sitter ju precis. Ja, men ni har ju suttit mitt emot varandra på jobbet varenda dag. Mm. Har ni inte pratat med varandra? Nej, alltså dels har det varit så att de här har drivits i konkurrens. Och sen dessutom så har det banksekretess och allt annat. Och sen produktutveckling, alla. Det har varit delårsrapporten man har kommenterat. För att som sagt, det var ju faktiskt en tävling om vem som hade den största, finaste banken. Jag tänkte inte att de skulle vinna på att vi skulle vinna på walkover, va? I Avanza. Men och det här kanske är väldigt svårt att förstå, men när jag gick upp till Finansinspektionen första gången när jag då som huvudägare, för jag var tvungen då att nu gå in i bolaget för att kunna hjälpa till, gå in i banken och se vad som har hänt egentligen. Då gick jag upp och självmanmälde mig till Martin Andersson som är Finansinspektionens generaldirektör. Så att jag kanske har brutit massa lagar och förordningar här nu i och med att jag har gått in i en bank där jag inte har någonting att göra. Men för att göra det här. Och så sa han, men, ja, det, jag tror inte det bryter mot några lagar och förordningar. Och det var dessutom en tvingande nödvändighet. Så. Och det värsta egentligen allt det här var att vi slängde ut en massa frälsarkransar och allt vad det var för någonting. Och sen till slut så drar man bort tillståndet. Och det är ju lite filosofiskt att det finns dina onda och goda institutioner. Men i min värld så är det en ond institution om man slänger ut ledningen, slänger ut styrelsen, slänger ut revisorerna. Alla de här var då, hade vi sett till att det fanns en ny styrelseväntare, en ny vd-väntare och nya revisorer-väntare. Då kan en ond institution bli god. Och så då kom det här som en total chock när man sen blev av med tillståndet. Och det tragikomiska i det här var att just den kvällen så befann jag mig på Karolinska institutet, de som delar ut Nobelpriset i medicin. De har firat 200-årsjubileum av sin tillblivelse. Och det var min farfars far som var med och startade det här. Han var dess första rektor. Och det var ett kungamiddag, 1200 personer i gynnesalen, i Blåhallen. Och så var det då Anders Johan Hagströmer. Och då surrade det till i min ficka. Då var det ett sms jag fick, tittade efter Mikael Nachensson som skrev katastrof, måste komma till kontoret, sa han. Då travade jag iväg i frakt till kontoret och fick då höra att tillståndet kommer att dras imorgon. Och då skulle man upp till Finansinspektionen på kvällen, då klockan 11:30 på kvällen och få höra vad som hade hänt. Och då följer jag med, objuden gäst. Men jag ville höra från hästens mun vad som hade hänt. Och det var vi alla, tror jag, var direkt i chocktillstånd. I och med att vi hade gjort från Öresunds sida så enormt mycket för att få den här firman på benen igen. Domen i sig tycker jag är ganska, alltså det kan de gå att ta. Alltså, som har skött firman på det viset så kanske man är värd den där domen. Men sen hur den exekveras, det fanns ju eget kapital i alltihopa. Enorm kapitalförstöring, en bank som är stängd i vecka. Det är ganska oerhört egentligen. Mm. Och sen dessutom med Bengt Westerberg, han har ju en egen liten institution som heter Röda Korset.
Och där har han sin närmaste medarbetare. Han sitter ju i en av låsebom här i 5 år. Så med hans logik, då ska man lägga ner Röda Korset. Men det är väl ingen som har tänkt på. Och jag tycker dessutom vore helt fel. Men det här är då någonting som kommer andra som syndar sen på nåden till del. Att det här var inte bra. Så man kommer att ändra lagstiftningen. Och Peter Norman blir nog en av dem som kommer ta tag i det. Mm. Men Öresund är ändå, var huvudägare i HQ AB och du ordförande i Öresund. Vad var ditt ansvar i det här egentligen? Alltså, formellt, det var den frågan jag ställde just den kvällen. Alltså, var går gränsen? Jo, Martin Andersson sa, det gäller ledningen i HQ Bank, styrelsen i HQ Bank och de som har tillsatt styrelsen i HQ Bank, det vill säga styrelsen i HQ AB. Okej, så är det Sund utanför? Ja. Herr Hagström utanför? Ja, sa han. Okej, det var inte en tröst, för men naturligtvis så är jag en del av problemet. Men vi äger ju det här och jag har större del av min förmögenhet i Öresund, som är i allra högsta grad så har man någon typ av ansvar. Men det kan inte utkrävas i domstol, men det finns ju faktiskt folktribunaler som är kanske mycket hårdare ibland. Att du blir av med ditt förtroende, och det omedelbara att man blir av med förtroendet, det var att Öresund har handlats med en ganska stor premie under en lång följd av år. För vi har skött det här jäkligt bra om vi ska vara lite sådär försiktiga. Och, nej, men det har gått väldigt bra, va? Och så kommer en sån här totalkrasch och då blir det närmare 20% rabatt. Och det är då det straff som har utmätts av aktiemarknaden. Och det rabatt är något, på ja, just det. Mm. Och det är rättvist, för här och nu har man rätt mycket att bevisa. Och det är det jag kallar för Öresund 2.0. Att nu har vi en ny vd som jag tycker är väldigt, väldigt duktig. Och vi ska anställa nytt folk här för att liksom börja nästa resa.